Söderhamns vackra rådhus denna blåsiga augustilördag. OS går mot sitt slut. För några minuter sedan så vann Sverige sitt tredje OS-guld. Det är sån här hästhopp. Jag tycker förstås att det är hästen som vann, inte ryttaren, men det är jag den. Här har vi Ulrika Eleonora kyrka. Vackert. Ja, vad ska man säga om Söderhamn? Vackert här och där. Tråkigt på andra ställen. Personligen tycker jag kanske att det är Hälsinglands trevligaste tätort. Men då har jag ju inte varit i Edsbyn. Dit ska vi på eftermiddagen idag.